den här nya showen, den växer och växer för varje dag tycker jag. Det är djupgående historia om tre fantastiska artister som förändrade världen på något vis med sin musik. Det är vackert och det är rock and roll. Man kommer att åka som en berg-och-dalbana av känslor. Och det är bra.